that. Selma. Selma. Selma, kom hit. Här, Selma. Det luktar blod. Här, Selma. Selma. Hör du? Nej. Hör du? Här. Titta vad han har åt dig. Ser du inte vad det är? Första gången. Hon har haft en fötter försiktigt. Vet du inte vad du ska göra, Selma? Det är gamla dagar som är inte så.